När din semesterdag börjar är det såklart till vår stora frukostbuffé du går. Här finns något för alla. Till lunch erbjuder kvarterskrogen La Tasca många fräscha alternativ. Här kan du också äta middag, precis som på Fino restaurang och grill, där utbudet nästan är farligt lockande. Till Lime Bar går du när det skulle smaka med en drink. Vill du testa något utanför Sunrise Resort kan du förstås ta en strandpromenad. Här och var har små lokala restauranger slagit ner sina pålar.